klassiker ska vi nu få möta en av våra mest älskade tonsättare, Lars-Erik Larsson. Marianne Söderberg träffade honom året före hans bortgång, 1986. Och hon gjorde då, tillsammans med Sonja Pleijel, ett porträtt som de kallade Till en näktergal från Åkarp. Jag kan inte säga att du är väldigt mycket av näktergal. Du hörs väldigt mycket men syns nästan aldrig. Oh! Jaha, spefågel. Vad beror det på att du är så tillbakadragen? Nej, men jag är väl inte tillbakadragen, va? Men det är väldigt många som inte vet hur du ser ut och... Ja, men det är ju ingenting att veta. De vet hur din musik låter. Ja, men det tycker jag är det viktigaste, ja. Då blir jag glad. Du har inte varit så pigg på, kan man säga, att ställa upp och prata om din musik och prata om dig själv under alla dessa år. Nej, helst vill jag inte prata om musik. Musiken ska tala för sig och för mig naturligtvis. Thank you.
tidigt, mycket tidigt bestämde han sig. Lars-Erik Larsson, specerihandlarsonen från det skånska Åkarp. Den näst äldste i en syskonskara på 4. Här i bostaden ovanpå pappa Vilnes lanthandel skrev han sina första kompositioner. Med hjälp av ett femtandat dragstift som han lånat av en kamrat drog han med rött bläck upp notsystemets linjer. Och pengarna som skulle gå till en lärobok i geometri blev istället till en klingande triangel. Jag gick alltid och var hungrig efter musik. På den tiden fick man inte höra så mycket. Det fanns inte radio då när jag växte upp. Malmöorkestern startade lite senare. Och det var ytterst sällan man fick höra någonting. Så var jag ju med i Katedralskolans orkester i Lund. Men som sagt, jag var verkligen musikhungrig. Och så fick du skriva själv för att stilla ditt behov av musik? Ja, då började jag, som jag har uttryckt det, att förstöra notpapper. Och så rullade det på. Och sen började jag spela för organistexamen. Och då, samtidigt med det så började kompositionsarbetet att verkligen ta fart. Man ville bara detta, ville bara göra musik och höra musik. Man tröttnade aldrig. Idag bor han i Helsingborg, återbördad efter många år i Stockholm till sina skånska rötter. Sedan det egenhändigt tillverkade notpappret hemma i Åkarp har decennierna gått. Och Lars-Erik Larsson har fyllt i notsystem efter notsystem som omvandlats till en musik som nått långt in i det svenska folkdjupet. Redan som mycket ung tonsättare fick han stora lyssnarskaror och till sin hjälp hade han det nya medium där han var anställd som tjänsteman och kompositör, radion. Bland annat skrev han musik för dagens dikt. Välkända toner i musikradion, romansen ur Lars-Erik Larssons pastoralsvit. Stockholmsfilharmonikerna spelar här under ledning av Stig Westerberg. Det lästes en dikt och sen skulle musiken knyta till den ansluta. Inte någon direkt skildring, men i varje fall i stämning och så. Och ur den gjorde jag också en så småningom en svit som numera spelas under namnet pastoralsvit. Och jag kommer nu inte ihåg de olika dikterna, men i ett fall minns jag att den dikt som föregick romansen, som är kanske den mest spelade satsen, den var av Oscar Libertin och heter Siesta. Thank you.
Var det det här som sedan inspirerade Hjalmar Gullberg att be dig göra för Kvällsjul? Ja, det var just den förresten, för det skedde på en på julfesten samma år. Vilket år var det? 38. 38. Alltså en kamratfest som vi brukar ha. Och då satt jag tillsammans med Hjalmar Gullberg, och han hade då nyligen hört det här programmet med Synhöstblad och blev mycket förtjust. Och sa att han hade någonting som han trodde skulle lämpa sig mycket bra för just ett sånt här program. Och nästa dag kom han in i mitt rum och överlämnade texten till Förklädd Gud. Jag vågade inte arbeta på rutin, utan jag hade så stor respekt och vördnad för detta diktverk. Så jag vill som sagt inte rutinarbeta. Med den påföljde att där låg det, och det kom i tablån, eller ja, en vecka efter vecka med Gullberg som mitt namn, Förklädd Gud. Och detta pågick. Ja, jag tror det pågick närmare ett år. Så en gång när jag tittade i tablån så stod där Förklädd Gud, Hjalmar Gullberg, Förklädd Gud, musik Rosenberg. Men av någon anledning så lossnade det. De hade satt in Rosenbergs namn då? Det kan ha varit ett misstag, eftersom Rosenberg och Gullberg också arbetade tillsammans. Men det var det som behövdes för att du skulle... Det kan hända att det gav en puff i varje fall. Hur som helst så började jag då med kompositionsarbetet, och det flöt mycket lätt innan. Och blev färdigt på våren 1940. När jag hade kommit så långt förresten i arbetet så jag vågade tala om det. Så talade jag om det först för Gullberg. Och när jag då hade det nästan färdigt och det var uppsatt i program, så kom Hjalmar Gullberg in till mig med ett motto som inte finns i den ursprungliga texten. Det är mottot som börjar: ej för det starka i världen men det svaga. Och detta var just när ockupationen av Danmark och Norge hade skett. Ej för de starka i världen, men de svaga. Ej för krigare, men bönder som har plöjt sin jordlott utan att klaga, spelar en gud på flöjt. Det är en grekisk saga. Det är under de 6 åren på Radiotjänst i slutet av 30- och början av 40-talet som Larsson skriver musik till bland annat Förklädd Gud och andra lyriska sviter. Musiken blir en slags bruksvara. Komponeras för ett speciellt radioprogram för att framföras en eller i bästa fall ett par gånger. När Larsson, 35 år gammal, slutar på Radiotjänst får han mera tid att komponera som han själv vill. Och han fortsätter då, på eget initiativ, att sätta musik till 9 av Hjalmar Gullbergs dikter. Jag är höstens vind som plockar ner kastanjeblad, och då söker en gata för att sjunga serenad. Månens lykta hänger tänd och lyser mitt bestyr. Jag skall inte föreslå dig några äventyr eller söka vinna dig med lätt galanteri. Jag är den som kommer när din sommar är förbi. Jag är den som kommer
Wächter stämmer jag för dig mitt Instrument. Kom och öppna fönsterluckan, hjärte vänt och glänt. Hjalmar Gullbergs dikt. En del av de här som du har tonsatt, de är ju ganska svårmodiga och lite tungsinta, och din musik är ju allt annat än svårmodig. Ja, men jag valde avsiktligt just dessa sånger med det innehållet. Du tyckte om dem helt enkelt? Ja. Men du tyckte aldrig det var svårt att sätta musik till... Nej, jag ville göra det. Jag ville absolut göra det. Jag menar sådana saker som långt bortom detta och bortom berg och mörka vatten, som är mycket allvarliga. Så. Och det inträffade förresten när dessa sånger sen gick i repris, inte det programmet utan de andra som framförde det, då just vid den tiden hade Hjalmar Gullberg varit mycket sjuk. Och men han hade kommit hem då, och efter programmet ringde han mig och var mycket rörd, och så sa han det: ja, jag tycker mycket om sångerna, men särskilt Bortom berg och mörka vatten. Och när man sen tänker på hur han lämnade denna världen, så var det ganska egendomligt. Det var precis som han redan hade anat eller bestämt. Du berättade att du... En gång att du satt och spelade för dig själv just... Ja, det var en sommarkväll. Jag brukar aldrig... Jag hade liggande några noter där, och bara av en händelse tog jag fram det så här, Gullbergsångerna. Och spelade igenom, började från början. Och när jag kom just till denna Bortom berg och mörka vatten, då hade det mörknat så mycket så jag slutade att spela. Nästa morgon när jag slog på radion så hörde jag att Hjalmar Gullberg hade drunknat, som de sa då, drunknat i Ydingen. Egenordet. Tjuv om natten skall han komma ut.
Du själv gick in i en ny period, kan man väl säga, efter kriget. Du fick en ny stil. Du slutade ja, med de här... Helt ny var det väl kanske inte. Jag tycker inte det själv. Men tidigare hade du skrivit musik då till bestämda ändamål, så att säga. Ja, jaha, jo, det är ju sant. Men nu skriver jag för mig själv. Och stora verk, stora instrumentala verk. Ja, jo då. Jo då. Men du tycker inte själv att... det står i böckerna att du gick in för en ny stil efter kriget, men det håller du inte med om själv. Jo, naturligtvis. Man försöker att förnya sig. Så är det, helt enkelt. Och då ser de kanske lite annorlunda ut, men man försöker väl också att bibehålla sitt ansikte. Thank you.
Det ska inte bara vara lätt att lyssna till hans musik, den ska också vara lätt att spela. Lars-Erik Larsson tänker på alla skickliga amatörmusiker när han på 50-talet skriver en stor serie concertinos för soloinstrument och stråkorkester. Han är då professor i komposition vid Musikhögskolan i Stockholm och en mycket folkkär tonsättare. Så uppskattad av så många att han inte undgår att kritiseras för att vara alltför enkel och lättillgänglig. Ja, till och med kommersiell. Ja, jag har i stora drag har jag minne av den, men annars var det så många av det så här många filmer jag gjorde musik till, det är många som jag absolut har glömt. Du har glömt din musik också? Oh, ja, visst. Ja. Men jag minns till varje fall att i stora drag den filmen. Det här är ju musik som inte består på samma sätt som din andra musik. Nej, det är dött kapital. Men så var det, och så är det väl fortfarande. Om man inte råkar göra en flagor i filmen som sen sprids. Men den vanliga bakgrundsmusiken blir inte till någonting. Det som började som en rolig omväxling blir snart ett ont ekorrhjul. Larsson tvingas av ekonomiska skäl att skriva musik till fler och fler filmer. Först efter ett 30-tal slutar han. Du har ju sysslat med att sätta musik till bilder när du arbetade med film. Mm. Om du nu fick göra precis tvärtom, sätta bilder till musik. Vilka bilder ser du när du hör pastoralsviten? Jag ser inga bilder, jag ser bara noterna. Är det bara noter för dig? Ja, ja. Absolut inte någonting landskap eller så. Fast det ligger naturligtvis nära till hands med tanke på titeln och så. Men nej, jag ser bara den absoluta musiken. Det låter naturligtvis lite underligt och hårt och så, men Det är tonsättarens sätt att se det, anser jag, i varje fall. Vad tror du andra människor ser för bilder? Det finns nog, det har jag hört talas om, folk som lyssnar på musik och gör sig bilder av det. Det är mycket vanligt. Mycket vanligt. Och det är roligt om det kan stimulera till något sådant. Då ska det helst vackra bilder förstås. Vad då till exempel? Ja, naturen kan väl vara vacker.
en idé, det är vad man får i, på en gång så att säga, i ja, en 4-8 takter. Och sen gäller det då att spinna på det. Och det där är väldigt intressant, jag menar, att man får, det är vad jag har fått som gåva, detta. Har man inte väldiga krav på sig när man har fått en sådan beteckning att vara så folkkär? Att allt man måste skriva måste gå hem? Ja, i varje fall hos kritikerna kan det ju vara så. Det är riktigt, ja. Du har ju också fått en viss kritik på dig för att du har skrivit inte tillräckligt svår musik, som ja, de säger. Ja, just det. Ja. Mm. Var det någonting som du tog illa vid dig för? Nej. Det är klart att det har funnits de gånger då man kanske tyckte var... Ja, jag har en för att tycka vad den vill, men jag gör som jag vill. Mm. Men du har varit väldigt noggrann. Du har dragit in en hel del av dina verk. Mm. Ja. Varför har du gjort det? Har du inte varit nöjd med dem? Ja, jag vet vad du tänker på nu och jag vill ogärna... Det var kanske lite för... jag gick kanske lite för långt. Jag tänker på symfonierna som... Ja. Det är det du menar också. Som Sten Frykberg sen tog fram. Och jag måste säga att jag blev mycket glad över detta. Du gick för långt när du drog in dem alltså? Jag gick nog för långt, ja. Finns det då idag inte något verk av dig som aldrig har framförts? Det var ett kyrie som jag hade skrivit i början på 30-talet och tänkte göra en mässa. Men det stannade vid den första satsen, kyriesatsen, och blev liggande så. Och, kommer du ihåg hur den låter? Kommer du ihåg temat i den? Bam, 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 kyrie, le. Ja, något sånt där. Thank you.
talat mycket om vikten av att behålla sitt ansikte trots olika utvecklingsfaser och stilförändringar. Hur skulle du vilja beskriva Lars-Erik Larssons ansikte? Ja, jag menar naturligtvis så att jag försöker, även om jag experimenterar med andra stilmedel, så försöker jag att vara mig själv ändå. Göra som... Jag kan ju uttrycka det så. Jag vill inte vara någon Dr. Jekyll och Mr. Hyde, utan jag vill vara Larsson. Men det här Larssonska ansiktet har ändå ganska många anletsdrag. Du har ju till exempel just experimenterat, som du säger, med 12-ton, och det gjorde du väldigt tidigt. Ja, det... Jag kan inte påstå att jag experimenterade med 12-ton tidigt, men jag hade varit inne på det och luktat lite på det. Och på den tiden då hade Schönberg inte utvecklat sitt seriella 12-tonssystem, utan det var någon, vad ska vi säga, utläggare från atonalismen. Så det var ju först senare som han verkligen hårdrog det hela. Men sen, tanke hade jag det på då. Jag hörde naturligtvis en hel del sådana musik. Men sen på 60-talet, då kände jag något behov av att göra något annat. Förnya mig, eller vad man vill kalla det. Det kommer sådana perioder i en tonsättare eller en konstnärs överhuvudtaget liv. Och då fann jag en möjlighet. Alltså jag resonerar så här. Har vi de 12 tonerna i den kromatiska skalan, då ska vi få använda dem också. Och jag gjorde det på ett speciellt sätt. En särskild teknik. Så att det verkligen blev 12-tonsräcker konsekvent. Sedan 70-talets början bor Lars-Erik Larsson i Skåne igen. Alldeles vid havet, så som han alltid har bott. På vintern vid det smala sundet mot Danmark. På sommaren vid Skäldeviken. Och han fortsätter att komponera. När jag kom hit så fick jag för övrigt en beställning ögonblickligen. Och det var... något som heter Rå musiksällskap, en amatörsammanslutning som skulle fira 25-årsjubileum, tror jag det var, och de ville ha någonting av mig, och jag funderar på vad det skulle kunna bli, men jag fick ju tänka också på vem som skulle spela det och så, vad det skulle vara för någonting, så jag får ut till Rå för att se om jag kunde hitta någonting som kunde ge ett uppslag. Och då fann jag ett helt kvarter som var, där gatunamnen var uppkallade efter musik och orkesterns instrument och så. Där var till exempel... Då fick jag idén att göra den här sviten som jag kallade för Rå Rokoko.
Själva partituret, själva notskriften är ju egentligen inte musik i sig, utan det är först i den stund det blir uppfört och någon tolkar det som det blir musik. Ja, så, som det blir klingande verklighet. Ja, det är riktigt. Annars är det ju... man kan ju inte säga att det är döda noter, för den som kan läsa noter ser ju ögonblickligen vad det är och behöver inte alls höra det. Så du menar att ett partitur i sig också är musik? Ja, naturligtvis. Det är musiken. Men sedan kan det då tolkas på väldigt många olika sätt? Det är klart att ja, det är... Jag menar, det kan ju inte tolkas så skiftande, utan det en, låt oss säga, ett partitur som ska dirigeras. En dirigent har, även om tonsättaren har satt metronombeteckningen, alltså hastigheten, så händer det ju ofta att tonsättaren vet hur det ska vara, men han kanske har... satt antingen för högt eller för lågt eller så. Men en dirigent kan ofta alltså få den rätta nerven, han förstår det. Hur arbetar du själv som dirigent? Ja, jag har försökt att göra det så noggrant som möjligt. Och det ligger i vår tid, alltså det vill man, tack vare grammofoninspelningar och så, då vill man att det ska vara exakt och perfekt. Men förr i tiden, innan grammofonen kom, då kunde de göra improvisera. Man spelade alltså mera inspirerat innan de här nya medierna kom. Ja. Och jag minns det förresten från radiotiden. På den tiden när jag var anställd i radiotjänst då gick ju sändningarna direkt. Mm. Och när sedan den tiden kom då man spelade in det, då hade man möjlighet att avbryta och göra om saker och ting. Men det kunde ofta bli på det sättet att det fattades någonting. Det där direkta framförandet, det var mer levande. Thank you.
Jag skulle gå ut och fråga folk på gatan vilket är ditt favoritverk, så skulle säkert väldigt många svenskar svara pastoralsviten. Det tror jag också, ja. Om jag då frågar dig, vilken är den vackraste musik du vet, vad svarar du då? Koltrasten. Men det var inte den. Men den kommer. Musik mellan sekelskiften. Information om serien finns på www.svt.se.